Ja, dags för två exempel på det här med avgifter och månadsränta, kredit och avi och uppläggningsavgifter. Vi börjar med att du tar ett snabblån på 2000 kronor. Lånetiden är en månad och avgiften är 300 kronor. Vilken månadsränta motsvarar det här? Ja, hur stor del motsvarar 3 eller hur stor procent motsvarar 300 kronor av 2000 kronor? Det är alltså avgift delat på lånebeloppet. Eller delen delat på det hela. Alltså 300 kronor delat på 2000 kronor. Och då får du 0,15 som är samma sak som 15%. Så att det blir alltså 15% ränta på den här månaden. Och det är en ganska så hög siffra. Om man jämför med kanske andra lån som ligger på en 6-7%. Frågan är vilken årsränta det här motsvarar. Om månadsräntan är lika stor varje månad. Då får vi ju ta det här gånger 12. Alltså 15% var ju en månad. Vi tar det gånger 12 och får då 180% i ränta på ett år. Det här brukar man kalla för den enkla årsräntan, att den är 180%. Det var ett exempel. Det blir ganska dyrt alltså. Vi ska kika på ett till. Och här tar du ett lite större lån. Du tar ett lån på 6000 kronor. Du ska amortera det på 3 år med lika stort belopp varje år. Din ränta är 12%. Räntesatsen är alltså 12%. Uppläggningsavgiften är 550 kronor och aviavgifterna är 40 kronor. Och du ska beräkna summan av de tre avbetalningarna. Och då är det läge att göra en liten tabell. För år, återstående lån, årsränta och att betala. År, återstående lån, årsränta och att betala. År 1, återstående lån, 6000 kronor. Det var ju det du lånade. Årsräntan, okej, 12% av 6000. Andelen gånger det hela. Och då får vi 720 kronor i ränta första året. Att betala. Ja, vi skulle betala tillbaka 6000 på 3 år. Då får vi dela 6000 i 3. 6000 delat på 3. 2000 kronor varje år är amorteringen. Så vi betalar tillbaks 2000 i amortering. Vad ska vi betala mer första året? Jo, vi ska betala räntan på 720 kronor. Och vi ska betala uppläggningsavgiften på 550 kronor. Och vi ska betala aviavgiften på 40 kronor. Och då får vi en summa på 3310 kronor. Får inte rum med kronorna här. Okej. År 2. Då har vi återstående lån. 6000 minus de där 2000 som vi har betalat första året. Då har vi 4000 kronor kvar. Räntan 0,12 gånger 4000. Och då blir räntan istället 480 kronor. Här ser vi att det sjunker ganska rejält. Vad ska vi betala?
Jo, vi ska betala tillbaka amorteringen 2000 plus räntan 480 kronor. Vi behöver inte betala den här uppläggningsavgiften för den har vi ju redan betalt. Så att det är bara avi-avgiften kvar på 40 kronor. Och så betalar vi 2520 kronor. Och där fick vi dem med lite kronor också. Och sista året, år 3, då har vi ju 2000 kronor kvar av lånet. Och årsräntan blir då 240 kronor. Och det vi betalar är 2000 kronor plus räntan 240 plus aviavgiften 40 kronor. Och får en summa på 2280 kronor. Och vi skulle beräkna hur mycket vi har betalat totalt av de tre avbetalningarna. Så då får vi addera alla de här summorna och får 8110 kronor totalt. Det är det vi har betalt. Och om vi skulle addera räntekostnaden så får vi 1440 kronor i ränta. Vi tar alltså ett lån på 6000 kronor och vi har betalt tillbaka 8110 kronor. Hur stor del är det här då? Om vi tar skillnaden på de här, mellan 6000 och 8110, vad får vi då? 8110 minus 6000 kronor. Då får vi 2110 kronor som vi har betalt extra då i avgifter och grejer. Hur många procent motsvarar det här nu då av lånet? Ja, då får vi se. 2110 av 6000. Hur mycket blir det här? 2110 delat på 6000. Det blir 0, eller ungefär 0,352. Och då blir det 35% avrundar vi till. Så 35% har vi betalt mer. Det är ganska så mycket. Det var lite avgifter. Akta er för sms-lån.